Patricia Wiklund och jag driver ett bolag som heter Invenire. Och jag trivs väldigt bra här på Åland, så jag jobbar med många olika projekt på Åland. Och som bäst så jobbar vi med något som heter Hungry for Saltvik, som handlar om hållbara livsmedelssystem, matmedborgarskap och därmed också en hel del med hur vi som människan ska jobba med naturen på olika sätt och få cirkulation av näringsämnen och samtidigt få folk att bry sig om de här frågorna också. Det här med ekosystem och biodiversitet så kom in redan då när vi jobbade med Ålands hållbara livsmedelsstrategi. Och sen efter det så har jag fortsatt jobba med det ganska mycket och bland annat utbilda mig inom holistic management, var man liksom i jordbruksproduktion funderar väldigt mycket hur man ska jobba tillsammans med naturen och inte mot naturen och hur man ska stärka ekosystemprocesserna så att vi ska klara klimatförändringar och annat. Och så här enkelt förklarat, så biodiversitet eller biologisk mångfald som man också använder som ord, så betyder ju egentligen alla former av liv på jorden. Alla arter, alla former av liv, om det sedan är mikroorganismer eller fåglar eller däggdjur eller vad som helst. Och ekosystem är igen liksom en del av den här biodiversiteten, men det är på en viss plats i en viss miljö. Allt som finns där och alla arter som finns där, så då pratar man om ekosystem. Och sen det som är så viktigt för människan är det tredje begreppet som är ekosystemtjänster. Och det är det som naturen gör för oss och för andra levande organismer. Det här att den producerar hela tiden massa tjänster som vi som människor är helt beroende av. Och det mesta i den globala ekonomin är också beroende av det att ekosystemen fungerar. Om det sen är pollinerare som pollinerar blommor och vi får jordbruksprodukter, eller om det är att binda kol i marken och motverka klimatförändringen, eller om det är bara det att få produkter ur systemen, om det sen är kött eller leder eller fibrer eller någonting annat. Så det är liksom på alla sätt så producerar naturen hela tiden tjänster åt oss. Och de är ofta gratis och hittills har det ju gått ganska så där bra, men nu när man börjar tänka på de stora frågorna, så många hänger upp sig på klimatförändringen som den här stora frågan. Men man kan se den som en liksom första våg som kommer, och därefter så kommer den stora frågan om biodiversitetens försvinnande. Och den kommer som en mycket större våg över oss om vi inte snart börjar agera på den frågan. Så känns det ju lite uttjatat idag när man pratar så mycket om hållbarhet. Och jag skulle egentligen hellre prata om att återskapa och förstärka. Och då pratar man mera om det regenerativa tänket. Och då nöjer man sig inte med att det bara ska vara hållbart. Utan man tänker till, man tänker mer positivt. Man tänker att det här kan till och med bli bättre än vad det är idag. Och det tankesättet ser man hur det liksom håller på att växa och slår igenom på ett helt annat sätt än vad det har gjort tidigare. Och det händer här och nu, och det är fantastiskt att se. Så Åland har ju enorma förutsättningar att jobba mera med biodiversitetsfrågan. Och här finns ju redan idag på ett helt annat sätt till exempel öppna landskap. Både i jordbruksmark men också i skogsmark, och det är just de här öppna landskapen som ska vara rika öppna landskap. Så det är de som idag är ganska hotade, och det beror mycket på för att vi har ändrat vårt sätt att producera mat och ändrat vårt sätt att avverka skog och så vidare. Men det är just de här öppna platsernas artrikedom som är väldigt hotad i Finland. Och här kan man göra väldigt mycket, och speciellt på Åland som ännu har så mycket kvar av det här, så skulle man kunna göra väldigt mycket. Och redan idag så görs det, och det är många jordbrukare som jobbar med de här frågorna och jobbar aktivt med de här frågorna. Och ett bra exempel är Hammarudda och Tage Eriksson och hela deras sätt att tänka på sin gård som en helhet, och att de jobbar tillsammans med naturen och de försöker producera så mycket ekosystemtjänster som möjligt. Om det sen är i form av naturbete och kött eller våtmarker eller jaktmarker eller turism eller vad som helst. Men de ser sin gård som en helhet och jobbar kontinuerligt och aktivt för det att de hela tiden ska stärka ekosystemen där. Det här är ju hälften av vår kobesättning.
De övriga är på ett annat bete. För vi försöker i år köra med en lite annorlunda betescirkulation än vad vi har haft tidigare, där betena får ligga och vila också och sånt. Men skulle vi ha varit här för 30 år sedan, så då skulle vi ha haft en granskog faktiskt här bakom. För det var planterat metall och gran allting här. Det fanns ett kärrområde som hade dikats ur, som nu har blivit den nya våtmarken, och allt var egentligen igenvuxet. Det hade varit beten förr i tiden, för länge tillbaks. Mm. Men det här är nu med de här öppna landskapen, för det är ju skillnad på landskap och landskap, eller hur? Och när man pratar öppna landskap, så som vi ju ofta gör på Åland, så är det ju ofta den här landskapsbilden man pratar om. Men det finns ju så mycket mer i det här med det öppna landskapet. Mm. Och det är ju liksom det här som vi står i nu. Mm. Med artrikedomen på marken, växter som gynnas av det öppna landskapet. Och sedan också förstås insektslivet som ju också är väldigt mycket på tapeten just nu med insektsarter som försvinner och så vidare. Och många insekter är ju uttryckligen beroende av just det öppna beteslandskapet. Kombinationen med kor, vi tänker bara på en sån konkret sak som gödsel. De här baggarna liksom, ja, och så vidare som är utdöende för att det inte finns kor som går ute på bete. Ja. Globalt så säger man ju liksom att en fjärdedel av allt liv finns under våra fötter. Och den här typs liksom verksamhet som de här håller på med, så ser ju till att det livet liksom mår otroligt bra. Ja. Och idag när vi pratar så mycket om kolbindning också. Mm. Så här har vi ju en enorm kolbindning i marken tack vare liksom den här rika gräsväxtligheten som också är. Och sen är nu dessutom sådana här beten som du har här, så är ju liksom maximerade, för du har dessutom träd och så har du gräs omkring. Så mycket mer kol än det här kan du egentligen inte binda. Nej. I och med liksom en ekonomisk press så har man varit tvungen att bli effektivare. Och då blir det de systemen som du beskrev här, korna inne eller i rastfållor, där man utfodrar dem. Istället för att ha dem ute på beten och vara tvungna att ta in dem liksom och mjölkas. Då. För det är ju ofta mjölkkor vi pratar om i det här fallet, det är ju de flesta antalet djur. Man har ju egentligen kopplat bort det här med biologisk mångfald från jordbruket mycket, tyvärr. Och det är väl det som man nu liksom börjar inse, att vi kommer inte att klara oss på det sättet långsiktigt, utan vi är så beroende. Man kallar ju det här för ekosystemtjänster, allt det här som sker här omkring oss. Och marken ger oss allt det här. Och liksom, om vi inte sköter om det, så kommer vi i något skede liksom att ha så fattiga helheter att vi inte liksom heller ekonomiskt kommer att klara av det. Så vi måste tillbaka till det att jobba tillsammans med levande system och med naturen för att få tillbaka liksom det att tänka kring den här mångfalden. Så det här är din senaste våtmark, va? Det här är den senaste. Den här är anlagd i fjol. Och det här är ju ett gammalt kärrområde som har dikats ut. Men så skulle det anläggas skog här och så det här, men det visade sig att det blev inte någonting. Nej. Och så det högg vi bort, hade det som betesmark, men det funkar inte egentligen riktigt som det heller. Så nu har det fått återgå till sin gamla funktion som ett våtområde. Vi har gjort en fördämning här så att vi kan liksom styra vattennivån. Och det här är ju också för att bidra till biologisk mångfald, framförallt när det gäller fågel. För på det här sättet kan man ju liksom skapa jättefina fågelmiljöer. Vi har haft tranor som har varit här. Här är tofsvipa, här är andra vadare, här är krickor. Och så det är verkligen liksom, har blivit som en oas för fåglar. Och den här fuktiga miljön så bidrar ju till att det finns ju mycket liksom mat för de här också i form av olika små gräs, men också insekter och liknande. Sen är det ju förstås också, så binder det ju näringsämnen som eventuellt kan komma då med vattnet som kommer från de här dikesystemen som ligger ovanför. Ja, så
du samlar in näringsämnena så att du inte förlorar dem? Jo, för sen, nu senare i sommar så kommer vi liksom att släppa ut vattnet härifrån när häckningssäsongen är förbi. Ja. Och då släpper vi in korna som betar ner gräset, och på det sättet tar vi tillvara näringsämnena som har kommit med vattnet. Och sen nästa vår så stänger vi in det på nytt igen. Ja. Och då liksom, nu jobbar du ju med naturen, för naturen ville inte att det skulle vara något annat än en våtmark. Nej, precis. Så var det. Ja. Så var det. Härligt. Ja. Här har jag anlagt en ny vall i år. Med gräs insådd, som man kallar det då, i botten. Mm. Och sen är det som skyddsed ovanför havre. Det här kommer att skördas nu då inom några veckor som grönfoder åt korna. Men det som ju är det intressanta här, som vi ska titta på lite närmare när vi kommer hit, som det inte är så mycket havre, ja. Så är ju liksom det som kommer efter havren, det här som sen i nästa år då ska bli ensilage, alltså vinterfoder för korna. Och i och med att det är många olika arter och det här, anpassar de sig ju bättre också till varierande klimat och varierande väder. Ja. Att också torra somrar så är det vissa sorter som växer lite bättre. Och en fuktigare sommar som i år, så då är det andra som växer bättre. Så du får liksom en stryktåligare vall? Det blir, det blir egentligen någonting som är bättre anpassat till den klimatförändring som vi upplever. Precis. Också. Ja. Ja, det där blir bra. För då räcker det med en tråd. Det här är rotationsbete då. Ja. Att istället för att ha korna gå i princip hela sommaren på samma plats, så får de rotera enligt ett visst mönster. Då hinner gräset ta igen sig emellan, utveckla ett bättre rotsystem som binder mer kol och då ger det mera gräs samtidigt. Insekterna får mera liksom blommor och annat att söka sig till. Så det är många liksom positiva effekter man kan få på det här sättet. Och den ekonomiska effekten man försöker få ut är det att man skulle kunna ha också lite mera djur, för att då kan marken ge mera. Absolut, absolut. Precis. Och det är viktigt för en gård som oss, där vi liksom djuren ska vara på ett naturbete hela sommaren. Det är liksom 5-6 månader så ska deras foderbehov liksom tillfredsställas av de här betena uttryckligen, för att vi behöver åker. Och det som åkern producerar så behöver vi ha som vinterfoder. Ekonomiskt så behöver vi tänka till våra affärsmodeller. Och vi måste få in sådana affärsmodeller var man förstår att de här ekosystemtjänsterna är viktiga, och man förstår att man måste kunna ta ett pris för allt det som det levererar. Och vi måste hitta sådana modeller som mer och mer tar i beaktande biodiversiteten och använder den, men då på ett regenerativt sätt. Och på det sättet så skapar man helt enkelt nya ekonomier som är baserade på biodiversitet. Men för att biodiversitet ska bli relevant för dig, så det bästa tipset jag kan ge egentligen är att börja odla själv. För då kastar du dig in i allt som har med biodiversitet att göra. Och då lär du dig hur marken fungerar, och det mesta av biodiversiteten finns i marken, i alla dessa mikroorganismer och så vidare. Och sen börjar du också förstå hur alla de här små djuren i marken och blommorna och växterna och grönsakerna och allt, hur de samarbetar och ger dig en produkt. Det är liksom den enklaste formen, enklaste exemplet av varför det är så viktigt med biodiversitet, att du börjar odla själv i en odlingslåda.